Hej och välkomna till Tillberga-podden. Jag är er host Johan och vid min sida har jag vem Linus Cool sitter här idag Välkommen Linus Ja tack Säsong två Ja häftigt Ja avsnitt ett då På den nya säsongen Ja det, det tycker jag vi kallar det Ja så kan vi säga Och i studion idag Gästas vi av Björn Näveberg. Jajamän. Välkommen till Tillberga-podden. Stort, stort tack. Kul att du är här. det Trevligt att få vara här framför allt. Du, du jobbar som takläggare. Stämmer. Men utöver ditt jobb som takläggare, vad har du för andra titlar? Eh, framförallt allt det största yrkesrollen jag har, det är väl pappa. Det är väl där jag lägger mest, mest tid ska jag tro. Men eh, jag har ju även ganska gedigen personskyddsbakgrund. Jag har jobbat eh, utomlands väldigt frekvent just med eh, personskydd. Personskydd, kan man säga livvakt? Är det fel? Nej, livvakt är väl det som vi alla känner, känner oss vid och kallar det. Ja. Det är le lekmannatermen kanske? Ja, lekmannatermen. Bodyguard ja. Kevin Costner. Det är, ja. Men jag är inte någon Kevin tyvärr. Det, det, det kanske du är. Det vet ju inte vi, men du ser bra ut. Ja, det. nu när du säger det, lite ja, lik. Lite, ja, lite lik. Morgonfrisyr och en kopp kaffe i handen. Mm. Mm. Ja, det är en spännande titel som vi gärna kommer in på senare tror jag. Det, definitivt. Men vart är du född och uppvuxen, Björn? Jag föddes ute i Järfälla i Kalahäll. Så jag är ju inte Västerås eller bor ursprungligen, utan jag spenderar mina första större delen av mitt liv ute i Järfälla. Mm. Mm. Och Järfälla, för de som inte har koll på Stockholm då, det är, kan man säga, Husby, Akalla, Rinkeby, alltså att det tillhör Järfälla. Ja, det är, det är väl utkanten, den yttersta ringen av Järfälla. Därefter så kommer ju då Barkarby, Jokkåsberg och Kallhäll, följt av Kungsängen som blir då Upplandsbro. Vi ja. Så det här är vi i utkanten av Järfälla. Så det är väl, vi försöker väl se oss lite mer som lantbygdsindivider. Glesbygds-Stockholm. Ja exakt, Glesbygds-Stockholm var ett fint namn för det hela. Ja. Mm. Men du, hur, hur hamnade du i Tillberga då? Jag och min fru, vi hade en period när vi ganska frekvent gick från lägenhet till parhus och sen, eller kedjehus. Och sen eh, gjorde min fru, sålde det, den är i min frånvaro när jag var borta och jobbade. Så att jag kom hem till en nyköpt lägenhet ute i Kungsängen. Fruktansvärt fin sådan. Men det, landade i parland och taxichauffören frågade var man ska åka. Och det var så här, men åk mot Kungsängen, jag ska försöka ta fram adressen <laughs> på vägen. <laughs> Nej men så riktigt kalasstilig exponeringslägenhet. Fönster överallt, vilket innebar, det. jag fick en ganska klar bild för mig själv att man inte kunde gå runt omkring lättklädd. När man hade passagen och gångstråken precis utanför fönstren. Så vi flyttade därifrån, eller jag ville flytta därifrån just på grund av att det var lite väl mycket insyn. Och då började vi leta oss längre bort. Bålsta, Skokloster, vi har en vän här i Västerås. Då, så att jag vet att frun min framförallt tog och letade lite här. Men det, det tog sin tid, Vi letade mm. runt nästan ett år. Hade ni hört talas om Tillberga eh, i något annat sammanhang innan Arke, ni hamnar Det är ju en allmän känd metropol. Så. Ja, det, det var det jag tänkte. <laughs> <laughs> det måste vara så. Nej, det, det var bara en slump att den låg här utanför. För jag ville ju komma en bit ifrån det som benämns som storstad. Eller mm. komma lite mer lant, lantsida eller glesbygd. Eh, passa mig lite bättre då. Mm. Och då, då låg ett hus ute här som min fru gillade. Nu säger min fru, det, hon var ganska drivande i det här letandet. Jag kanske inte hade samma, samma driv som hon hade då. Men ja, hon hittade den och så åkte vi och besökte den. Och hon föll direkt för både läget, området och huset. Mm. Och du är du tacksam för idag. Det är faktiskt, det är nog det absolut bästa beslut som, som hon har fattat måste jag säga. Som, mm. som, jag, som jag hakat på. Jag, du, du är väldigt sportintresserad. Har du hört Tillberga i, i sammanhang till exempel? I jag har ju känt till att jag har gjort lite research, mm. som sig bör när man flyttar ut. Och också tagit del ut att vi har varit ganska duktiga på många sporter, framförallt i bandyn. Och innebandyn har vi också skördat några framgångar, handbollen. Mm. Så att det, och fotbollen är inte riktigt kanske där ännu, men man vet aldrig. Nej. Tillberga ska bara växa sig tre gånger så stort så kommer det här gå. Men det är väl på väg att bli större i alla fall, Tillberga? Ja men det tror jag. Jag satt och kollade det här, jag vet inte om det var det jag pratade med dig om Lina, så att det var ju 200 personer vi hade ökat i befolkning sedan 80-talet eller någonting. Så att det... <laughs> det, är ändå, sakta, det är ändå en nej, sakta, stor ökning. <laughs> du känner ingen sug, för jag tänker så här, nu generaliserar jag lite kanske, men om man är van med storstad, mm. det här med att du, du känner inte att du, har nå, att du längtar tillbaks Nej, alltså det är lite så här, hem blir vad man gör det till. Och jag känner inte att storstaden är mitt hem, tvärtom. Jag, jag har alltid varit en friluftsmänniska. Jag har en stuga högt upp i norr som jag gärna befinner mig i när jag har haft möjlighet. Nu var det väldigt spartanskt under en massa år som jag besökte stugan. Men nu när jag är hemma så passar jag på att faktiskt, för att jag komma upp dit så ofta jag kan. Så jag skulle vilja säga att jag tyvärr är nog mindre storstad och mer lantbruk och fritid och natur. Du föddes på fel plats från början då kan man säga? Ja, jag känner det. Min far är uppifrån. Där uppe då. Han ville ha en i Jokkfall så att härifrån så är det väl en 12-13 timmars resa. Man drar ner på pissandet. Mm. <skratt> <skratt> Men då har, du, då har du glesbygden i ditt DNA? Ja, jo den, den ligger djupt inpräntad. Ja. Däremot så är jag inte mångfacetterad som en bonde. Det, det hade ju suttit fint. Okej, okay. en kreatör som kan vara <laughs> vad som helst <laughs> Men eh, om vi stannar vid Tillberga fortfarande, så, ja. vad anser du är bäst med Tillberga som samhälle? Ja, ja, vi har en liten, när vi kom hit så tyckte, jag var inte särskilt närvarande när vi flyttade hit, min fru var ganska ensam, jag jobbade väldigt frekvent, eh, spenderade kanske någonstans mellan åtta och tio månader utomlands, eh, närmare åt åtta månaders då. Att min fru lämnade ju ensam med barnen ganska tidigt i Tillberga och jag vet att initialt kände hon sig ensam och problemet är att när jag har kommit tillbaks hem då har jag alltid funnit idrotten som en sätt att knyta an till samhället. Sen har jag inte jag varit direkt kontaktsökande. Jag känner mig som en del av någonting bara för att se. Nu, i det här fallet att jag spelar fotboll med folk. Sen kanske inte jag behöver sitta varje lördag och dricka en god öl hemma hos någon även om det skulle vara fel vid vissa tillfällen. Men mina genuina vänner har jag alltid haft från Järfälla-sidan. Och de har jag liksom hållit fast ganska hårt vid. Mm. Och sen har jag bara låtit sakta men säkert etablera kontakterna här. Så jag skulle säga att det, det som är det sämsta när vi flyttar hit är det bästa nu på plats. Vi återkommer återkomma till din fråga. Det, den här sammanhållningen, gemenskapen, känslan av att det är en, en vi-faktor. Det är väldigt hemma. Det, alla känner alla på både gott och ont. Mest gott. Det är trivsamt att gå runt. Jag kan skicka ut mina barn. Folk känner till mina ungar. Jag litar på mitt samhälle. Jag litar på att folk i Tillberga har good intent. mm. Gott. Mm. intention. Intention, tack. Mm. Och, dina, och barndomsvännerna, de, de är kvar i Stockholm eller har de också rört på sig? Eller har basen? Den stora kärnan är kvar där vi föddes, där vi uppfödde. Och sen har vi några man mognat och sprids lite för vinden. Men det är mm. ju Där har tiden ingen faktor. Det är så här, de som flyttar längre bort. När man väl träffar dem så känns det som att det var kortare tid än de man träffar mer frekvent. Just för att det, man behåller det man lämnades vid. Mm. Det man, lämnade man tar av. vid. Man tar vid det ja. man lämnade av. Mm. Hur många år är det ni har bott? Eh, fem år tror jag vi har varit här nu. Det har varit fem trevliga år. Mm. Och då kom ni exakt då när affären la ner. Det var väl typ fem år sedan. Ja, de fanns här precis. Första, ja. Vi var här första året. Eh, och jag personligen tyckte det var väldigt enkelt och trevligt att faktiskt kunna gå och handla runt hörnet. Jag bor ju inte särskilt långt ifrån. Väldigt nära. Ja, men det, det är faktiskt den... Det är många som... När man frågar sig vad, vad, vad folk saknar så är det ju... Nio av tio gånger är det ju en affär. Ja, men det, sen vi har ju affären ganska nära oss ändå. Vi är ganska stora köpmanområden också. Så är vi bilburen, så för då saknar man det kanske inte lika intensivt. Nej, man har vant sig på något sätt. Ja, så är det. Sen, jag kanske inte är den slöja typen heller som inte, som inte känner att jag inte kan hoppa in i ett fordon och åka en liten sträcka för att handla. Nej. Men det hade varit trevligt att kunna gå i bara pyjamas ner och köpa så en köttbit. Mm. Jag, jag kan ju någonstans ibland önska att det fanns ett bageri. Förstå att bara gå ah, ja. och köpa en ny färsk bröd en söndag ja. morgon. Ja, det, det, det ah. kan man vara svag för. Frallor. Oh, wow. Ja, wow. Jag, jag, jag brukar utsätta mig för, som nu, jag försöker att inte äta godis och jag dricker inte öl här jag bara för att hålla ner liksom kalorimängden. Men... <laughs> <laughs> Bakverk då kan ville att slinka ner med en kopp kaffe <laughs> det ja. Jag vet inte hur det är i Högkåsen, brukar de ha rikande bröd på, på söndagsmorgnarna? Nej men de har den här klassiska eh, monten med tekakor och frallor och, mm. Så nybakt är det väl inte med. Nej det är så här du kan Break knacka off. hål ja, på en off. vägg med ja. baguetterna Nyglazade munkar från frysen ja. <laughs> så, alltså, jag bor ju i Högkåsen och, och Ja, visst, det är klart att jag rullar upp till Ica ibland och handlar, men det är ju inte jätteofta. Jag tror nästan vi handlar där oftare än vad ni gör. Ja, ja, det du... tror jag säkert att ni gör. En ja, vän till mig som bor där, han brukar säga, nej men fan jag åker, åker hellre ner till Stenby och att ja. till Ica. Mm. Ja, ja, men så blir det ju. Och sen passar man på att dra till återbruket och hämta <laughs> kompostpåsar. <laughs> ja, precis. ja, de går frekvent hemma. I, ja, verkligen. Jag var nu bara när vi pratar kompostpåsar, men jag, jag åkte till, till återbruk och hämtade kompostpåsar och då såg det så max en per hushåll. Det, får, man får ju bara ta en sån här brun pack. Du stod med fyra under armen. Ja, jag tog bara en. Ja, ett pack ja. ja men ja. Äh, fan det går ju åt en om dagen ju. Ja. Ja. ja, om det ens räcker. Jag det... om det hade varit en påse. Och ibland var, äh, dubbla påsar. Alltså, för läckage. Ja, för vätskan. Ja. Jag vet ju, jag skickade ut grabben häromdagen och påsen brast i botten för att du hade enkelpåse. Så, att... Nej. <laughs> så för er som passerar mitt hem, blir inte förvånade om det ligger morötter och apelsinskal på backen. Ja. Skatorna har fest på gatan där Björn bor. Men eh, om du fick önska fritt, det brukar vi ställa, säga till gästerna. Mm. Eh, om du fick önska någonting till Tillberga, kan vara vad som helst, men vad skulle det vara? Jag, jag tror jag hoppar affärsfrågan. utan Jag tror jag däremot en, en bättre planlösning när det rör skola, eh, sporthall, att vi får mer utrymme. Det är, ju, det är lite trångt just nu. Mm. Sporthallen är lite underdimensionerad med tanke på hur pass aktivt Tillberga är. som mm. jag skulle vi säga att det här är en sportig glesbygd. Fruktansvärt eh, idrottsintresserade och aktiva individer här ute. Jag skulle vilja säga att en mer tilltagen inf infrastruktur för frilufts friluftslivet och sport vet Ja men föreningslivet, med föreningslivet ja. ja exakt En till hall skulle ju vara ja, ja, Fantastiskt ja. Eller bara en bredare hall med lite ja. läktare och så att då kan, kan få in lite folk Tänk om du hade kunnat haft ovanför Vårat kafékök Där hade du kunnat sitta och titta ner på matchen mm. Strålande Alltså mm. ja, ja ja absolut Bara radde upp en en rad med bord, så kan du sitta mm. där och titta på matcherna som spelas och ändå fika. Mm, ja. Eftersom jag, läktaren inte blev av. Nu är inte jag den som var på ett tag. men jag vet att det står lite luftaggregat och grejer som... Ja, det ja men du, du vet ja. där klockan sitter på väggen, mm. matchuret, typ där, förstår man, kunna slaga ur ja, lite ett litet hål. Ja, ja, precis. Det, det man kunna, och ovanför vårt personalkafé. VIP. Ja, nej, men, no någon lösning borde man kunna göra, även om du inte kan bygga ut mot där bussen går. Liksom. Men det är, det är lite så här som du säger, även om du inte kan bygga ut mot bussen, vad kan man göra någon suterräng, du vet, vånings, ja. det borde ju kunna gå, det ja. kanske kostsamt. Allt går väl, och jag tror säkert att den här tillbyggnaden skulle funkat också, men vad jag, nu vet jag inte säkert, men jag hörde att det var fjärrvärmen som strulade till det, att det går mm. Piper. Piper i backen. Mm. Och sen att det blev typ tre gånger så dyrt. Mm. Så det är klart att det hade funkat men det är ju pengar. Ja så alltså vi, vi som är hobbyentusiaster och småproffs på det här med tillbyggnationer mm. vi, kan, vi kan lösa allt. <laughs> alltså, så, ja. Ja, det är inga problem, det är bara ja. det är att slå upp. Men den är ju extremt bokad hallen också, det, den går ju Beteckningen de, de... är höga. ja, så... ja. Jätte. Vilket är kul. Ja och det är jättekul, absolut. Det är inte bara de aktiva lagen inom Tillberga som hyr det är ju utifrån också. Mm. Ja, men det är Ja, hallen. Man kan ju hyra den för kalas ja, det är till exempel. Inte bara hallen, man... är det här en multisportanläggning mm. nere vid fotbollsplan. Få dit konstgräs för att kunna bedriva och hyra ut tider mm. på, till andra lag eller nära liggande lag. Mm. Vi, vi som på här sidan nu spelar ute med Tillberga, eller rätt sagt tränar och Tillberga också. Vi, vi hyr ju Iver Arena till exempel som är en ökad kostnad för föreningen. Skulle man då istället ha den här multisportanläggningen skulle man kunna öka intäkterna i form av att man får in lag utifrån och inte oss. Mm. Är det typ där grusplanen är idag? Ja, precis. Mm. Det, det vore ju kalas. Men det, det är ju lite så här, det är ju, jag vet att det finns folk som har är bra klyftor än vad jag är som sitter och ritar och räknar på det där och faktiskt tar någonting i, det ligger någonting att baka just nu. Så Men IP är ju väldigt fint grönområde och det vilar ju stor potential där alltså. Det har jag, jag mm. fruktansvärt stor potential. Så det, varför ja, men... inte klä in häktesområdet med? <laughs> men bra idéer. Verkligen. Nu var vi nog snudda lite på nästkommande fråga här, men mm. eh, Herrlandslaget. Herrlandslaget? Ja, eller herrlaget, inte landslaget. <laughs> <utan> herr, <laughs> ja, blir Det ändå herrlandslaget. Björn kiktar högt. Ja, ja, men, det, det herr, ja, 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 men eh, din roll inom Tillbergas eh, herrlag? Ja, jag är väl en av en handfull eh, saliga och lyckliga tränare som faktiskt får träna vårt här herrlag. Börjar komma upp i den åldern så att jag själv väljer att inte spela utan det finns de som är mer lämpade för att rent fysiskt och motoriskt ta sig fram på fotbollsplanen än vad en mm. annan gör. Så att, eh, så. Eh, har du spelat i eh, yngre dagar också? Ja, fan, nu, nu fyller jag 40 år. Jag tror jag har spelat fotboll i 33-34 år. Mm. Så det är ju det är en idrott som ligger med varmt om med eh, Även när jag varit utomlands och land, land som varit verksam så har jag ju då eh, spelat motsvarande futsal eller tre mot tre på, på grusplan. <laughs> så att, jag tror att det, det är ett sätt att eh, eh, slappna av, mm. att finna sig själv lite grann. Ja. Är det också sådär att om du ser en boll du kan du inte låta bli? Ja, nu är inte jag särskilt tekniskt läge. Jag, men jag nu, föddes ju med två träben. Man blir men, sugen så, att spela liksom. Ja, ja men så är mm. det. Jag skulle aldrig gå ut och frivilligt springa mil för att jag tycker det är roligt men för att jag en fotboll framför mig så kommer jag ta mig den där milen och mm. tycka att livet är underbart. <laughs> eh, vad har ni för, har klubben gått ut med några Målsättningar för den här säsongen? För ni avancerade ju i sista omgången från division 5 upp till 4. Ja det, det var jäkligt trevligt. Nu fick vi med oss de som kom tvåa och trea fick ju också gå upp. Mm. Vilket är, jag ska inte säga en sur smak i munnen där, men det, det är ju trevligt för dem att även de fick kliva upp en division. Vi som plockade hem serien följde ju naturligtvis att vi fick kliva upp. Och mm. det, bara det är ju trevligt. Men när, när vår målsättning, jag kan ju diskutera, alltså, vi har väl inte satt upp något generellt mål, men tanken är att vi ska hålla oss i fyran och vi gärna tar en mittplacering. En mittplacering är lite som att befästa de facto att vi, vi hör hemma i division 4. Mm. Det finns ju experter som har gått ut i tidningar och som sagt att Tillberg antalen kommer falla ur det, fyran. Och vi ska ju bara se till att motbevisa det. Det var ingen som trodde att vi skulle komma upp i fyran heller med tanke på att vi är en ganska hög snittålder i vårt lag. Ja. Hur har ni påverkats av pandemin om med spelare och sådär? Har det varit bra närvaro på träningar och så där? Eller? Nej, alltså vi, det, nu, nu kan jag ta det i det närmsta här. Vi hade ju en liten uppsving pandemimässigt vilket innebär att man man blir inte mer än 9-10 på träningarna. Det är konstant 3-4 stycken som har fallit bort. Och sen har vi som jag nämnde tidigare, vi har väldigt hög medelålder på vårt lag. Så att familjen kommer, och något jag rekommenderar alla idrottsutövande, det är familjen som går först. Så har du åtaganden så är det där man kanske bör lägga energin. Mm. Då, då ser jag hellre att så länge jag vet att mina spelare rör sig aktivt, att de aktivt eh, motionerar, att de vill bedriver fotboll. Vi spelar ju inte bara vanlig herrlagsfotboll utan många av oss spelar ju även gubbfotboll eller frivillig fotboll kan vi kalla det för. Och innebandy. Så jag vet ju att många av de här eh, utövar fotboll aktivt eller någon form av idrott aktivt. Mm. Vilket då innebär att de får sin träning. Däremot så när närvaro på träningen. Alltså, nu kommer vi komma in i mars månad och kommer vi gå från 10, 11, 12 till 20-talet. Solen börjar titta fram och folk börjar bli sugna och mm. doften av gräs börjar mm. infinna sig. Härligt. Ja men vi hoppas verkligen att ni får en lyckosam säsong. Men tror du topplagen i division 4 är ett stort steg på så sätt? Ja, Hur mycket är, bättre är lagen i fyran skulle du säga? Jag skulle vilja säga, alltså, lagen i, det att sig att samtliga de topplag vi mötte i femman mm. är ju det som är, så att det är grunden för det lag som befinner sig i fyran. Så jag förväntar mig att motståndet och fotbollet, fotbollen blir väldigt mycket hårdare och intensivare än tidigare. Något som jag tror, kom, jag tror att fyran passar oss nästan bättre spelmässigt än vad femman gör. Så jag tror att de som är uppe i fyran kommer få ett litet paradigmskifte när vi skickar ut gubbarna på plan. Mm. När, när du själv spelade fotboll då i eh, Stockholm, vilket lag var det då? Eh, jag har Min modersklubb ute i Kallehäll. Vi började väldigt högt upp. På den tiden när jag började i Herran ute i Kalhäll, då tror jag de låg i division 3. Men det är lite så här, ju högre upp man ligger i divisionen av de här glesbygdslagen, desto snabbare är stora klubbarna där och hugger de så duktiga. Och det var exakt det man gjorde. Jag tillhörde inte den duktiga kategorin då kanske, så att jag, hamnade i jag fick ju ligga kvar i glesbygdslaget. <laughs> Nej, men så då föll vi väl i fyran och låg kvar i fyran väldigt många år. Och sen tror jag efter det att jag lämnar så kommer ner femman, sexan, jag tror hon var nere i sjuan och vände här nu. Finns det sjuan? Det finns ett åttan till Oj, ja. Stockholmslagen framförallt. Så ja, det är många lag. Ja, men så är det. är en helt annan förutsättning för dålig närvaro på en träning det var ju 30 pers. Så mm. Helt andra förutsättningar. Som stockholmare, måste jag bara fråga, då är det ju, vad jag har hört, det är viktigt att ha ett lag. Det är viktigt att ha en tillhörighet. Ja, och vilket är ditt lag uh, Stockholm? Eller kanske ingenting du vill säga? Nej, men... nej, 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 för tusan. Jag, jag skäms väl lite av det faktum att jag har valt att inte ha något Stockholmslag. Jag vet <laughs> okay. däremot att min fru är aik och det rör är... Jag säger inte att jag inte tycker om AIK, men jag anser däremot att AIK kanske inte är ett lag som jag personligen skulle hålla på. Och hon sprider över sin kärlek för lagen till mina söner så att det är... Ja. Ja, ja, så, mm. ja, så jag, frun är aik Ja, en annan. Jag var, så här, jag var ju meddragen när jag var ung. Då var det IFK Göteborg och det är mycket sånt där som mm. man själv skulle hålla på. Ja, men, eh, jag har ju inte det genuina fotbollsintresset men jag måste bara flika in. Jag hade en flickvän förut från Järfälla faktiskt. Från, ja, vad ser. hette det då? V eh, Viksjö. Viksjö. Viksjö? kanske. kanske. Ja, Hur som så träffade jag hennes släkt och eh, hennes systers eh, man. Ja, är du fotbollsintresserad? Nja, ja men bara så du vet, nu är det AIK ja. Okej, okay. ja men så är det väl. Nej, ja. ja, men Hammarby, väldigt många vänner som är, jag skulle väl säga att hjärtat ligger väl närmare Djurgården och Hammarby i så fall, än mm. AIK-sidan. Mm. Vilket är lustigt för jag spenderar väldigt mycket tid i Solna under en period också. Så att, mm. kanske borde det räckte för dig. Ja, jag fick nog. vägen upp och ner, det fick vara. Ja. Nej, skönt Björn. Jag är ju djurgårdare. Ja, ja vad härligt. Så, ja, vi... så då blev det inte så stelt nu. Nej, den här, den här intervjun kunde fått en helt annan. Ja, verkligen. Kunnat sluta. Tråkiga Tone. Jag tycker vi Björn får närvaro. Ja. Ja, men ska vi glida in på... Nu tycker jag att vi lämnar Tillberga ett tag. Mm. Mm. Och sen så tänkte jag så här att gå in lite på din, det du har jobbat med och så här. Eller jobbar med. Men stämmer det att du har en militär bakgrund? Ja, precis som många andra så gjorde jag först en sedvanlig värnplikt uppe vid K4 i Arvidsjaur med ett jägarförband. Jag valde därefter att inte åka utomlands. Jag var inte militärt intresserad utan jag var en själ. Min far tyckte att Nej, men värnplikt är någonting man gör och då sa jag att gör jag någonting då vill jag göra det som är hårdast. Och då hade jag två, tre val att välja mellan och jag kom in på samtliga. väldigt en helt annan fysisk form då än vad jag är idag kanske. Så att jag gjorde mitt yttersta och kom in på samtliga valda jägarförband. Då. Valde att eh, hamna upp i Arvidsjaur. Det ligger väldigt nära vår egen stuga och liksom min fars gamla släkt och anor. Så mm. jag tyckte att det, det vore en fin liksom tribut till min farsa att ta mig upp dit och sen var det ett område som lockade mig. Bergsområde, extrem kyla. Jag är lite småkorpulent och varm av mig så kylan passade mig alldeles utmärkt. Men jag började i värnplikten, kom tillbaka in i en civil miljö, sög på karamell några år innan jag då tackade jag till att åka ner till Afghanistan. Med det som benämndes som FS13 på den tiden. Det var mer så här etableringsmission kändes som. Man etablerade närkontakter i närområdet, man, man byggde upp kampen. Det är väldigt humanitära frågor. Man pratar om att bygga skolor, stötta brandmännen med utrustning. Och det blev då också en väldigt tydlig skillnad mellan den missionen som jag ansåg ganska understimulerande. Den passade inte riktigt mig. Jag, jag åka dit och leka aktivist var inte riktigt i mitt DNA. Jättemysigt på alla sätt och vis. Men eh, på den tiden var jag inte särskilt barnkär. Och, och hålla på med humanitära frågor, det var, inte, det var inte någonting som låg mig varmt om hjärtat där och då. Sen, sen precis som med åldern så har det här vuxit till sig. Du eh, sa på den tiden, vilket år mm, pratar vi om nu? Ja, vad kan det vara? 2005? Kan det ha 2005, 2006, 2008, 2009? Ja. Det var faktiskt svårt. Åren smälte samman så att det, det var länge sedan i alla fall. Mm. Men jag kom hem och så jobbade jag, fortsatte jobba med säkerhet på vaktbolag och jag hade lite sidointresse som eh, drog in kapital också. Jag fick möjligheten att ansluta till något som heter Nordic Battle Group. Och det var ju då ett, ett, ett förband som man satte ihop med syfte att kunna verka internationellt. Och vi, vi körde, jag körde hela den här mbg tiden kom in lite på, på senkant och en av mina gamla kamrater som skulle sluta på MBG och som då frågade att jag, han tyckte jag skulle, skulle lämpa mig väl i hans, i hans skor då och sa att men ta min plats. Så jag klev ifrån en ganska högavlönad miljö som jag verkade i och sen klev in i Försvarsmakten som inte är högavlönad för alla som ställer sig frågan, är du inte officer och du inte har gjort karriär så är det, inte, det är inte ett ställe där du genererar kapital. Det är inte ett ställe du, du blir rik på. Tvärtom så är det ju den absolut bästa arbetsplats du kan ha. Det är kamratskap, det är spännande, det är utvecklande framförallt. Många interna utbildningar som kan generera mycket för många. Men jag hängde med de här mbg individerna och så kort efter vår utbildning var klar så var det även satt att vi skulle åka ner till Afghanistan och då hette vi FS17. Det, man, man gjorde, gjorde om, alltså vårt uppdrag där nere, det var, det, det var ett fredsframtvingande förband. Det ser att vi, vi, det var inte FN-förband, utan det var någonting som kallas för Nordic Battlegroup, det äh, vet inte, Northern Alliance. Det var ett utskott utan NATO, vi är inte anslutna till NATO i Sverige. Och därför kan vi inte vara ett NATO-förband. Så då skapar man en Northern Alliance, där vi, där vi egentligen vi samarbetade med NATO, men vi hade lite av vår, vår egen agenda. Men då blev det ett förband och det här blev en väldigt intensiv mission. Extremt mycket strider, extremt mycket skadutfall. Inte på vår front. Vi är väldigt lyckosamma och hade fåtalet skador. Men det blev väldigt intensivt. Så varje vecka så var det ju nya strider eller nya konflikter som skulle lösas. Så många drog sig ju med ganska negativt mentalt och känslomässigt i den här missionen så jag har jag väldigt många vänner till mig som både har avlidit och lider eh, fortfarande än idag av eh, någon form av PTSD mm. eller stressyndrom från mig. För egen del så blev ju det en, jag tror det här var där brasan faktiskt matades med ved. Det här passade mig som handen i handsken. Jag är inte särskilt känslomässigt förankrad skulle jag väl kunna säga jag har svårt att känna vissa toppar och jag har väldigt svårt att liksom hamna i någon form av sänka så det här det var ju det absolut bästa som jag hade varit med om mm. och det här är liksom det är ju inte någonting som är positivt egentligen men det, det liksom fostrade mig och jag visste nu där och då vad jag ville fortsätta med och vilken miljö jag ville verka inom så att det, när jag kom hem så jag, jag hände lite grejer under den här missionen. Eh, så jag fick en sån här härlig gubbe som kom fram till mig och sa att när du kommer hem då vill jag att du kontaktar de här individerna. Och så ska du lyssna efter vad de har att erbjuda. De här individerna, vilka tänker du på då? Eller? Ja, det, det är den här privata firman som jag jobbat som personskyddsoperatör åt. Mm. Som livvakt. Eh, som högriskkonsult kallar du vad du vill. Mm. Men där och då så var det ju eh, ett litet kontor ute i gamla stan. Jag visste inte alls vad jag skulle ge mig på. Jag kom hem det eh, fick en så här, ja, men, du ska infinna den här tiden, ta med dig ta med dig kostym, eh, se till att vara utvilad och uppvätskad. Mm -hmm. det, det, du ska utsättas för lite tester. Så Björn i sedvanlig klassisk ordning ser till att jobba natt Jobbar hela natten, kliver av 06 för var vara inne i Gamla stan. Nej, jag kliver av 05 för att vara i Gamla stan 06 då, så att jag var inte alls utvilad. Och det följdes ju då med 12, 13, 14 timmar utav tester. Sjukvård, arbetstester, belastningstester, you name it. Det var lite, det var, det var lite ihopkok utav allt det Lång dag. Det blev en jäkligt lång dag. Gick det bra då? Alltså, <laughs> ska jag ska vara ärlig, så jag minns inte så mycket. Jo, ja, men det, alltså, jo, det gick bra. Du gick vidare, alltså du fick positiv feedback efter? Ja, det fick vi ja. det, det fanns en kille som var jäkligt snäv där och då. En sån som väldigt duktig på marknadsför sig själv framförallt mm. visat, Jag jobbar många år med en efteråt och han är inte så jäkla snäv. Men som sagt, en grym på marknadsför sig själv. Så att han och jag blev utblockade Utan en handfull av sex individer. Och han åkte ner innan mig till Afghanistan, ett Sveriges ambassad i Kabul. Och jag följde tätt efter en månad senare. Och landade in i någonting som jag inte alls var förberedd på. Som helt gick utanför de här klassiska ramarna som jag har varit med i Försvarsmakten. Struktur, ordning. Jag landade in på flygplats och så fick jag ett kroppsskydd och ett vapensystem i armen när jag aldrig sett tidigare. Så att jag det var så här, jag, jag förutsätter att du vet hur man hanterar ett vapen. Här är ditt vapen, här är ditt kroppsskydd. Eh, Klä på dig, vi ska iväg och jobba om en halvtimme. Inlärningskurvan var kalasbrant. Ah. Det var bara, jag var bara ödmjuk inför uppgiften och konstatera att jag inte var bäst på plats. Oj, ja. Ah. Ja, um, uh, wow. Ja, verkligen. <laughs> man, det låter man... som ett jobb som, en så här, det är ju, ja det är inte för vem som helst. Verkligen Nej, verkligen inte. Idag är ju, då, där och då så innebar det här jobbet det var ju mer High chaparall. Det fanns inget system för vi skapade våra egna system. Det vi gjorde det året där det var att vi befäste ett nytt system som vi tillämpade. Eh, vi satte en ny standard för våra egna operatörer. Vi var sex stycken när jag började. Och idag har vi samma gubbar, säg en 50 upp till 100 stycken som är internationellt förankrade. Men på den tiden då var vi den handfull individer, jag tror vi skulle varit åtta men vi var sex för att det var en liten brist. Så min första, min första rotation jag var nere, man skulle, tanken är att man jobbar åtta veckor, kan få komma hem fyra veckor eller att du jobbar sex veckor, kan komma hem tre veckor. Min första rotation då var jag nere femton, sexton veckor, var hemma två, tre veckor, sen var jag nere 16 veckor till. Och så snurrar det på så här i två, tre år för att det Men, vi... men vad var uppdraget då, de här veckorna du var nere och jobbade? Då jobbade jag som den utsände ambassadörens personliga livvakt och de biståndsorganisationer lite annat som var anslutna till svenska ambassaden det som låg i det svenska intresset det, det var där vi var behjälpliga mm. och det var ju problemlösning utan dess like För att där och då så var ju alla eh, internationella samfund och alla länder var intresserade av Afghanistan och vi i Sverige vi, <coughs> vi blev det här nya systemet som vi satte in, det hade, vi stack ut lite grann medan alla andra såg ut som stora krigare så sprang vi runt i tajta chinos, kroppsnära chinos med kroppsnära kroppsskydd och skjorta. Och... Välklädda? Ja, välklädda mm. exakt. Men vi bar exakt samma utrustning som alla andra men vi hade en lägre profil. Vilket innebar att man skrattade lite åt oss när vi kom. Du vet, alla andra stora muskulösa män med ådror som poppar så kommer grabbarna med sidbena korta och spray jeans. Det här det, det fick ju genomslag. Vi, fick ju, vi kom ju mycket närmare alla andras klienter mm. också. Och vi fick access till diverse information. Vi fick access till diverse olika anläggningar, institutioner och lite annat som innebar att inom kort så sökte vi sig folk till oss. Att vi satt på så mycket information och så mycket kunskap som inte de andra kunnat ta till sig. För att de, de, de har inte sänkt garden. Man stod fortfarande med händerna utåt. Så det handlade inte om att vi var sämre, utan jag tror att eh, som svensk så var, hade vi nog lite lättare för att anpassa oss till våra klienters behov. Mm. Där vi behövde få tag i information. Det var, det var inte militära anläggningar som jag var van vid. Jag behövde inte sparka in en dörr för att liksom, få tag i vissa information den här gången, utan det räckte med att man knackade och bjöd på lite fika och diskuterade sockerkakan en fredag. Mm. Men det, även där var det kontrastrikt. För att informationen vi hämtade var ju till för att lösa en uppgift. Mm. Och uppgiftens lösande var ju väldigt sällan enkel. Så fruktansvärt utmanande men framförallt roligt. Det här var absolut, de första sex åren i den här verksamheten var det absolut coolaste jag gjort i hela mitt liv. Det, det finns, man kan inte säga något jag inte har gjort utan att säga att jag har gjort något. Mm. Mm. Okay, <laughs> ja, mm. ja, jag hade en fråga som var liksom hur du kom in på livaktsspåret men det har du ju redan berättat här nu men man kan ju säga det var en slump alltså som gjorde att du gick från militär till livvakt. Ja alltså det blev ju jag blev ju uppsökt ja. initialt. Kalla det slump, ah, kalla det vad du vill. Jag, men, men, jag skulle inte vilja säga headhuntad, jag tror som sagt jag var ren ärlighet så var jag otrevlig vid rätt tillfälle. Jag har svårt att acceptera vissa former av misslyckande. Vilket innebär att idag är jag ju trevligare än vad jag var då. Men där, jag ställde väldigt höga krav på mina, mina egna och när det inte funkade för mina egna så förklarade jag för mina egna på ett mindre konstruerat sätt att det inte är så här det ska fungera. Och just där och då så var det jag tror jag sträckte på mig vid rätt tillfälle när någon såg på. Eller när rätt individ såg på. Någon mm. som så såg att jag kunde stå upp för någonting som jag inte borde stått upp för. Eh, men det följdes av att jag visste, jag förstod ju vad, vilka spår de var ute efter. Så jag åkte ju, det blev inte att jag åkte faktiskt till Sydafrika och genomgick en eh, livvaktutbildning i Kapstaden. Där under en ganska lång period. Men det här var liksom ingenting, en ung björn som precis har avslutat studierna, var, ja, du drömde inte om att bli livvakt utan det, där blev det en slump. Ja, så är det. Jag gled in på det. Det, det är sak att det ju, triggade ju varenda synaps i min kropp. Mm. Jag har noterat, jag skap att jag inte skapar för sitta, även om jag älskade att rita, jag på, jag pratade lite mm. här innan vi drog igång, att jag höll på väldigt mycket med den grafiska delen i mitt liv. Jag hade gått från traditionell media till digital media. Jag har gjort en egen liksom, konvertering av mitt medieintresse. Men när det här kom, det, det överrumplade mig och tog över allt vad jag ville. Så alla mina sidointressen, de förtryckte jag. Jag hade, jag hade prestationsbaserade konstnärsmardrömmar. Så att viss musik triggade bilder av tavlor som jag ville måla. Det låter skitkonstigt, men än, än idag så har jag då tre, fyra tavlor som jag inte har målat som är fortfarande än idag när jag hör musiken poppar upp i bakhuvudet. Och då säger jag jag måste ju måla dem här för att de ska komma ur systemet. Nu 20 år senare, tänkte jag säga, jag inte jag är så gammal men ungefär 20 år senare så ligger de fortfarande kvar och mm. hemsöker mig ibland. Mm. Jag tänker så här, de som lyssnar, eller om det är någon som lyssnar nu, som, som, nu när du har berättat det här med säkerhet, alltså, själva yrket livvakt. Alltså hur, vilken väg kan man gå med utbildning? Alltså, ja, de flesta, nu, jag har jobbat en hel del med rekryteringar för det, för Vespergruppen är för övrigt för, för att göra lite, för att annonsera dem lite grann. Det är mm. en helt otroligt trevligt, trevligt bolag att jobba på, men man har en ganska hög kravställning. Så att känner man att man är polis, militär, eh, Liksom säga att du har varit väktare eller ordningsvakt initialt. Du har någon form av säkerhetsbakgrund och känner att man har kapacitet att göra så mycket mer. Mm. Så kanske man ska se över det, möjligheten att faktiskt söka sig till det här yrket. och det är, Eftersom vi inte vi har något stridande förband internationellt nu och vi är inte militärt anslutna och det är svårt att headhunta folk eller rekommendera folk. Den generation mm. jag kan rekommendera, de är ju lika gamla som jag är. och när man är i min ålder, det är en jättetrevlig ålder att vara verksam internationellt med. Men jag är ju inte Stålmannen längre. Tvärtom, jag har, jag har ju tagit till mig kunskaperna för att kunna lösa mina uppgifter. Jag kanske inte har kapaciteten att lösa mina uppgifter på samma sätt som jag gjorde när jag var yngre. Men är du 25 plus, mm. säg att du att till polis, varit väktare, mm. ordningsvakt, gå en personskyddsutbildning. Det kommer vara en kapitalinvestering. Även om du kanske betalar någonstans mellan 40-50-100 till 100 000 för en utbildning så kommer den här utbildningen ge ganska snabbt eh, skörda frukt. Mm. Men en förutsättning då det är att man ska ha jobbat ja men, som du sa med polis, väktare, haft någon eh, tidigare, alltså i erfarenheten. Ja, det underlättar för problemet med yrket är att du kommer utsättas för en stress i form av en situation du antagligen inte kan hantera. Du kanske kommer åka på en snyting. Mm. Kanske åker på en id, vilket inte alls är omöjligt. Du får en granatsplitter i sidan på din bil eller det smäller till. Det är inte Britney Spears som jag har varit ute och skyddat. Utan det, i de här miljöerna jag har verkat så är det här en vardag. Mm. Vi gör ju rullande säkerhetsanalyser på daglig basis. För vad som anses vara säkert. Innan varje resa vi har gjort så spenderar vi minst en halvtimme åt att summera upp vad vi gör. Det kan vara samma resa, va? vi gör samma resa. 20 gånger i veckan. Men innan vi gör den här resan så lägger vi fortfarande en kvart, 20-30 minuter på att analysera vägen dit. Vad som händer på vägen, under resans gång, vad som händer på plats, vem som har de olika ansvarsuppgifterna. Så att har man, jag brukar säga att vissa, man kan prata om så här ADHD och bokstäver och lite annat. Jag, vet att, jag vill att folk ska veta att de som jag har jobbat med, som är de absolut mest kompetenta människor jag har känt i hela mitt liv, är även de mest socialt knepiga. Alltså det, det kan vara bokstäver, tvångstankar. Det kan vara så mycket som ligger och grubblar, eller som ligger och bubblar under. Mm. Men som fungerar som en sån jäkla resurs när man är ute och jobbar internationellt. Mm. Det här att inte jag sover så mycket, att man konstant har ett behov att röra på sig. att Man vill utveckla. Det är ju absolut bästa egenskap du kan ha när du är i sån miljö. För det finns ingenting som kommer leverera någonting åt dig. Du kommer behöva acceptera förlusten av bekvämlighet. Du kommer behöva acceptera förlusten av sömn, mat, närhet. Så att det här är att kunna faktiskt finna ro i sig själv och i sin egna nöjen. För det sämsta du kan göra det är att gå in på ditt rum, låsa dörren och sätta dig och kolla på serier. Då kommer du inte vara verksam särskilt länge i den här typen av bransch. Utan det är, är du naturligt företagsam och mobil så kommer det att passa dig. Mm. Och att du kan ta en jäkligt mycket skit innan det briserar. Mm. Det här som du sa, för att jobba med offentliga och skydda offentliga personer då. Är det någonting du skulle kunna göra eller krävs det någon annan form av utbildning eller erfarenhet? Eller alltså... Nej jag har skyddat väldigt många offentliga individer. De, de jag har skyddat i många, mångt och mycket har ju varit den mest offentliga individen i det området. Jag har ju varit aktiv och stött på många av världens bästa och världens sämsta. Så att det, vi har ju suttit i, jag har ju suttit i möten med talibanledare ena dagen och sen har vi suttit med en utrikesminister från ett högt utsatt land eller uppsatt land. Dag nummer två. Mm. Ena dagen har jag samarbetat med öst, nästa dag samarbetar med väst. Och tredje dagen då lånar en helikopter från norr och flyger privatjet från söder. Så att det är, man får inte ha egna skrupler. Du kan inte ha, liksom du, du, man kan inte sitta här och döma någon på grund av ras, tillhörighet, fientlighet. Saken i grund och botten så är vi alla människor. Och det blir jäkligt tydligt när du sitter med den bästa och med den sämsta. Eller den onde och den gode. Det är vi som benämner den ena som ond, den andra som gode. Mm. I deras värld så benämner de sig själva som goda och vi mm. som onda. Och det ska man ha jäkligt klart för sig om man ska kunna komma överens med folk när man är utomlands. Mm. Det är bara att ta den dit man kommer. Men vi satt och pratade om det lite innan, det här med arbetstider. Man är ju så van, så bara, man gör sina åtta timmar, sen går man hem och hämtar barnen på förskolan eller man skjutsar till träning och jobbar som säkerhetsvakt, livvakt. Ja, det är, när, du åker ner, de du, när jag åker ner åtta veckor, då du bara tänker att att jag, jag sover inte åtta veckor så brukar jag lösa sig. Ja. Är det lite också att det är svårt att, man kan inte tillåta sig att slappna av kanske? Nej det gör man inte, jag har ju dragit på mig en massa härliga eh, tics. Ja. Inte tics då kanske, men jag har svårt att stänga av vissa, eh, vissa sensorer. Mm. Jag en tendens att memorera miljöer, saker runt omkring oss, eh, titta på dörrar, utgångar, strukturer, byggnader, folk, bilar. Eh, det var en period där jag inte ens kunde vara hemma och vistas i köpcentrum för att man, man visste vem som var där för att långt innan de ens funderade på att börja stjäla. Ja, en man, arbetsskada kan man säga. Analyserar omgivning och... Ja men så är det, hela ja. tiden. Allt vi gör och allting vi tar på oss på daglig basis är ett avsiktligt val. Det innebär att när Linus klev upp och gick till jobbet idag här, stilig som han är, så har han gjort avsiktliga val från fötterna hela vägen upp till tröjan. Och samma gäller ju dig. Ja. Och baserat på de här avsiktliga valen vi gör så kommer eh, jag och mina analysera dig som individ. Kommer antagligen utnyttja dig som individ om jag är i behov av någonting. Mm. Bara genom att man, man, man suger åt det här, den här informationen. Och det är, väldigt god egenskap men också väldigt eh, man glömmer bort sig själv ibland och inser att du faktiskt står ju bara där och ser ut som ett fån. För att ditt huvud jobbar så pass mycket så alltså att du, inte, du ser inte ut att vara närvarande rent fysiskt. Mm. Man zonar ut och så står man bara suger åt sig som en svamp. Min bror brukar ha väldigt kul åt det. Nu idag hoppas jag att det är lite bättre, att jag känns lite mer <laughs> mentalt närvarande <laughs> än vad jag varit tidigare. Då. Mm. Men eh, händer det att eh... Du nämnde ju liksom, det är otroligt mycket planering. Och mm. ni kan planera i dagar, veckor innan, men även in, precis innan ni ska göra det också. Men, men den här planeringen, du som individ, går du liksom och nöter och bara tänker på det då? Eller kan man lägga det åt sidan och ändå ha fokus här och nu? Eh, tänkte du utanför jobbet? Eller när Nej, när du är just aktiv i jobbet. Alltså det är nog, jag tror man gör en kombination av både och. Mm. Du jobbar alltid i blockkommandon med dig själv. Jag skapar regler för mig själv hur jag ska få ta till mig information. Jag kanske pratar och jag kanske inte tänker på det men jag gör det ändå oavsiktligt. Så söker jag kontakt med någon som jag vet kan ge mig information som röra mitt nästa jobb. Mm. Så man jobbar hela tiden med planeringen. Och det, det kan ju vara, som du sa, en dag framåt ett vecka framåt, ett halvår framåt. Har jag en ambassadör som jag vet ska vara där i tre år, då, då vet jag vad han kommer göra första året redan idag när jag sitter här. Vilken typ av belastning. Det är mycket så här meet and greet, de ska åka och träffa allihopa. Så redan innan han kommer på plats så har jag börjat förbereda för hans arbete. Jag vet att han kommer behöva besöka det han kommer finna vara intressant. Jag kanske kommer påverka honom i hans arbete genom att presentera för individer som jag vet att han kan tycka var intressanta. Och han kommer ju se det som att det var något helt oplanerat men det kan ju vara helt planerat från vår sida. Och det här handlar inte om att vi ska aldrig, därför är det så viktigt, vi ska egentligen aldrig manipulera de vi arbetar med till att fatta andra beslut. Och de ska inte basera sina beslut på någonting jag har gissat mig till. Så i den här branschen då är det ju väldigt viktigt att du öppnar inte munnen och svarar på en fråga om du inte har 100% koll på vad du svarar på. För det jag tror kanske du tar med dig in i ditt mötesrum och så gör du det till deras verklighet och ja. man presenterar det som en verklighet. Men är det här som du nyss pratade om, är det något ni får utbildning på? Alltså jag tänker fysiska tester och krav och styrka och sådär, det, det är en grej. Men just den här biten. För jag, jag tänker, om jag tänker mig in i att jag hade gjort det här, jag hade ju gått och blivit nervös på att det är så mycket att ha i huvudet. Ja, alltså vissa människor, ja. det brukar finnas finns en gubbe för varje roll. Det är, det är lite så, vissa människor kanske inte har fysiska kapaciteten, men de kan vara förträffliga med medelålders kvinnor. Just för att de är mjuka i sättet, det där. de rör sig, på ett, rör sig och talar sig på ett sånt sätt att det är behagligt att vara nära dem. Och det svåraste i den branschen det är ju att vara nära någon utan att det känns att det blir för klängigt. Står jag för nära min klient till exempel så kommer min klient känna av att jag är där och kommer vilja önska ett ökat avstånd. För att jag kanske inte har det i mig. Men min kollega däremot, han är helt mysig. Det är en sån här grabb som man gärna sover på nattetid för att han är så mysig att vara nära. Om jag tar hans liksom, kapacitet, eller hans förutsättningar för att få folk att må bra och implementerar den i en miljö där jag behöver ha någon väldigt nära någon annan så kommer han passa perfekt. Sen om han inte kan laga mat, han snarkar när han sover, han sover för mycket, det spelar ingen roll där och då. Just i det läget så kommer jag tillämpa hans färdigheter för att kunna lösa min uppgift. Och han kommer vara medveten om, vi är väldigt transparenta. Har jag brister så det, det tar inte mer än någon timme så är de presenterade för hela gruppen. Man är väldigt transparent och det är superviktigt. Och det är inget skamligt mer. det. Det finns ingen som är bäst eller sämst på någonting. Så att eh, om någon kommer fram och säger till mig att Björn, du får sova i ett eget rum för du snarkar. Så är det ju så att det är ju sant. Jag kommer behöva sova själv för att resten av min grupp ska fungera normalt. Om jag då prompt ska ligga och skeda, låt oss kalla honom och Anders som var så mysig att hänga med. Då kommer jag att störa både Anders hem och de Anders vistas med i rummet. Mm. Mm. Ja, så. Wow. Det, är så här, det, är, det är otroliga kontraster till som vi sa det här med du jobbar som takläggare. Ja. E, e, och nu, det du berättar, det är verkligen så här två helt olika världar. Ja, men det, jag, ville inte, jag kom hem. Ja. Anledningen till att jag kom hem, det är min äldsta son Viggo där. Han tyckte att det, det hände en liten sak i Irak så jag behövde åka iväg. Och då tyckte Viggo att det kanske, han började få åldern inne, det här var bara för något år sedan, och började då googla vad konflikten i Irak har inneburit. Och han byggde upp en sån skev bild baserat på det media presenterat oss. Jag skulle ner där och då, förvisso så, så var det väl en konflikt just då, då, men jag skulle vista sitt område som är så otroligt vackert, så otroligt fridfullt och fredligt. Men det finns fortfarande den här undertonen av en stridande konflikt i bakgrunden. Och han bröt ihop. Jag tyckte att det, det funkar inte, du kan inte åka ner dit. Jag, han, jag har kommit till insikt med vad du har hållit på med så att jag vill inte att du gör det. Mm. Så jag lovade honom att efter det här då, då gör inte jag det längre, utan då lägger jag ner. För, för gott jag, eller? Alltså... Nej, alltså jag avslutade min rotation tidigare. Jag förklarar för mm. teamet på plats och även de med samma inställning, att familjen går först. Mm. Förklarar att jag behöver åka hem tidigare för att det, det blir en ökad belastning på familjen och framförallt honom, han hade fysiska konflikter på skolan. Där, liksom, där hans oro och depression togs ut i liksom, fysisk handling. Mm. Så att jag, jag kom hem då och rundade av min rotation tidigare. Så jag jobbade som säkerhetskonsult och åt lite ol olika bolag när jag kom hem. Men jag höll ju på att dö kontorsdöden. Och min mm. fru Malin, hon, hon jobbade på SOS vid det tillfället. Och hade en, en kollega var, vars kille var takläggare. En ganska intensiv, känd individ mm. här ute i Västerås. Mm. Tänker inte nämna några namn för alla känner honom. <laughs> <laughs> Nej, men han sa att liksom, är, fan, kom och, är uttråkad, kom och kasta lite takrullar med mig. Ja. Vi kan lägga lite tak tillsammans så får du lufta vingarna. Och det var så det började. Stå på taket, hög höjd, gott om frisk luft och gratis motion. Mm. Det är rätt sagt. Jag får till och med bet betalt för att motionera. Så det, det var ju bara släpp allt vad kontor hade. Jag, jag gjorde det klart om, de två äh, vet det, klienterna jag jobbade med. Mm. De två uppdragen. Och sen, sen sa jag tack och hej. Sen dess har jag då jobbat på taket. Men även varit verksam utomlands på kortare kontrakt. Där man behövt en eller två individer för att lösa en mer omfattande uppgift. Mest subpolitiskt. Framöver, och vad tror du? Som du nämnde det här med, med din son. och Hur, hur känner du själv? Ehm, kommer du att få hålla dig hemma? Om, om tio år? Alltså är det, blir det hemmaplan nu eller? Alltså, drömmen skulle ju vara att jag... Problemet är att ingen förstår ju. Mitt cv är jättekonstigt. Det, det är ingen som förstår vad de sitter och läser. Och i Sverige, då, är det så här, då pratar man om akademiska utbildningar och bakgrunder. Med det är folk suttit på och pluggat på ett universitet, det, det livet har jag levt i 15 år. Mm. Så att, jag skulle inte kalla mig överkvalificerad men jag sitter med ganska specifika kunskaper inom väldigt specifika områden. Men det förstår vi inte här i Sverige. Så det optimala det skulle ju vara att jag hittar ett jobb som stimulerar mig ur en säkerhetssynpunkt här hemma i Sverige. Samtidigt som jag har ju en brinnande längtan att åka lands Det ska jag inte ljuga med. Det, det här är ju som att ha en missbrukare på avvändning, mm. gudarna veta. Så fort det kommer en väpnad konflikt någonstans runt om i vår värld så är det första jag brukar tänka på ifall jag ska åka dit. Ukraina som ligger oss närmst ja. Som jag sa att det Skulle bli någonting om de skulle lyfta på luren så skulle jag åka direkt. Ja. Det, det är ju min hjärtliga inställning. Ja. Däremot min sunda inställning mot det här är att Ukraina det är en konflikt jag aldrig kommer att åka och besöka. Däremot så skulle jag jättegärna kunna sitta råd, eh, sitta som veto, mm. utbilda folk. Det, jag håller på med mycket sånt också mm. här vid sidan om. 20 gånger i år så har jag utbildat folk som ska resa internationellt. Och vanligtvis så brukar jag vara utomlands vid det här laget men coviden ställer ju till det lite grann. Mm. Men jag säger att det är försvar på din fråga åka iväg en-två veckor det kommer nog alltid att fortsätta med mm. så länge det behovet finns däremot så skulle jag vilja hitta något som är mer hållbart som jag kan hålla mig fast vid här hemma i Sverige Men mm. även om taket är stimulerande, betalningen är god så finns det fortfarande ett förtryckt jag vet ju att det är ju inte egentligen där jag hör hemma nej. Mm. hade inte du haft barn nu då hade inte du säkert suttit här och poddat med oss då hade nej, du nej, nej, inte nej. varit Nej, jag hade avverkat år 17, 18. Ja, så, så är det. Sanningen att säga, jag är ju tacksam för den familj jag skapat. Det har ju gett mig möjligheter till en helt annan värld än vad jag trodde att jag skulle befinna mig i. Mm. Det här med lagidrotten, tycka om barn. Jag har aldrig tyckt om barn. Barn är okontrollerade varelser som man, man borde mm. hänga in. Men så är det inte, utan tvärtom. det här... Att få se utvecklingen hos ungdomarna, det är ju en stora behållning varför jag även är tränare till ett P10-lag. Mm. Jag älskar ju att se det. Hur man, går, hur man sår ett frö och sen kan skörda frukt några år senare. Man ser produkten av ditt, ditt eget, din egen ansträngning. Mm. Har du lärt dig många språk genom åren då? <laughs> <går> ja, <går> Ja, jag, jag skulle säga... Är du typ som Micke Persbrand som ja, kan jag, jag åtta kan. flytande? Liksom. Nej, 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 för, nej, det för det ska inte, Nu ska jag inte svära när vi sitter i radio här, men jag har lätt att förstå, förstå väldigt många språk. Jag tillämpar svordomar från en handfull av språken, för att vissa språk lämpar sig bättre att svära på i vissa sammanhang. Jag hade en period jag bara pratade dari med min hund till exempel, <laughs> Vilket innebär att mina barn, ni kanske har hört mig skrika efter mina barn ibland, de förstår vissa fraser de kan svara på vissa fraser. Men det, är ju, det pratas bara i Afghanistan, jag behöver inte tillämpa Darin. Och Darin det är inte persiska och det är inte arabiska. Jag hade önskat att jag hade lärt mig arabiska för att jag hade haft större nytta av det. Mm. Men däremot jag är jag inte alls rädd för att ge mig en, en situation med ett språk jag inte känner till för att i slutändan så pratar vi alla Språk. Men jag hade tänkt fråga där, liksom om du bara fick nämna några saker som kan vara fördelar respektive nackdelar med just livvaktsyrket. Är det en nackdel att man inte alltid förstår vad som sägs? Alltså, ja, det, det, nu, det är nog den roligaste nackdelen. Ja. Att inte förstå vad folk säger innebär att du måste vara ganska teatralisk. Jag måste ju få fram vad jag vill säga oavsett. Rita, skriva, gestikulera, kroppsspråk. Det blir ju väl, man får inte vara rädd för kroppskontakt när man gör sånt här. Allting du gör blir ju väldigt nära. Och jag har ju märkt att den absolut bästa samarbetspartner du kan ha det är den som är lägst stående i samhället. Ju längre ner i samhället de står desto mer öppna och mottagliga är de ju för ren och skär vänlighet och respekt. Så vi har ju en sanitetstekniker eller en städare för liksom, att lägga det i svensk mun. Mm. En städare internationellt är väldigt lågt stående. Men, men det, det är ju de absolut bästa människor kan ha att göra med. För att de, det är ju en individ som har access överallt. Det är en individ som har insyn i precis allting du håller på med. Att bara, bara tillföra lite glädje, lite närhet, lite respekt att komma som västerlänning och sätta sig ner, ta en fika, käka ett ägg och saltat ett ägg, käka ett äpple, dricka lite vatten tillsammans. Det, det betyder jättemycket för dem. Och det, utåt sett så sänder jag signaler. Jag som kommer med som västerlänning högt uppsatt inom det ena och det andra representerar en organisation eller en nation och ändå tar mig tid och sätter mig ner med den som alla ser ner på. på och bygget. Det innebär att den individen, han kommer ju växa som människa. Och vi kommer skapa oss en relation framöver där när jag väl behöver någonting så kommer den individen inte tveka att faktiskt vara mig behjälplig. Så som jag kanske varit dem behjälpliga i vissa situationer. Och jag tror att accepterar man bara den faktor att du, du kan vara lite nära, vara lite trevlig, försöka, även om du inte kan språket, folk uppskattar att man försöker så man kommer väldigt långt på det. Sen finns det andra nackdelar som är bra mycket mer betingande än just språket. Mm. Mm. Ja, eh, och nu har du ju nämnt Afghanistan och Irak. Vilka andra länder har du? Varit eh, i? Ja, Iran, Irak, Pakistan, Ryssland. Eh, nästan glömt bort vilka Kurdistan, alla runt omkringliggande Afghanistanländerna eh, har varit verksam i. Men det ser man till yrkesmässigt så är det ju då framförallt Irak, Afghanistan, Pakistan som har varit verksam i. Sen har vi intressen i Ryssland som man arbetat med. Men det är ju inte i några stridande, eller nu ska man inte tro att vi sitter och spionerar på ryssarna. Det är inte det det handlar om. Utan det är, där är det en fråga om eh, vår politiska representation i Ryssland som jag varit delaktig i. Vi har ju en ambassad ute på Olof Palmes gata i Ryssland som är vida känt. Där, där ska det finnas en, en säkerhetsdetalj som ska fungera med någorlunda god normalbild. Så att, eh. ja, du är berest? <laughs> ja, det är, alltså, i, i takt med att jag jobbar i de här länderna ja. så är det andra länder man har vistats inom. Så jag, så jag kan, och representationsmiddag i Dubai och ja, ja, men länder som många aldrig kommer att besöka. Om man, ja, man tänker så här, semester, det är inte att ja, det finns ju mm. mer populära resmål för ja, barnfamiljerna. Ja, det, men folk ska veta att folk dömer ju oftast ut vad media visar. Men ta, mm. Nu kan vi ta Afghanistan som ett kargt exempel. Pratar man om, om Afghanistan så ser folk karga miljöer, karga hus. Mm. Men det, det, det kommer upp några meter, du har snöleoparder, vattenfall, historiska gamla numera sprängda statyer, äppelgårdar, det är, är några fruktansvärt alla de här opimodlingarna eller odlingarna fälten som är 500x500 meter stora eller de du vet, kan vara vidsträckta så du inte kan ens få en uppfattning hur stora de är. Men det är ju fruktansvärt fina fält. Mm. Och miljön är ju helt fantastisk, samma i Pakistan, historiska vingslagen, ska ni åka någonstans? ta Kolla rent, ur ett rent historiskt perspektiv, åka över till Islamabad och sen börjar man läsa på sig vad det finns att göra där borta. Mm. Så jag önskar att det är så pass mycket fred någon dag att vi kan faktiskt utforska de här länderna igen. Precis som man gjorde på 70-talet. Ja men att det finns vackra platser där också för det är precis medias rapportering från krigshärjade områden det är ju oftast att man ser ruiner och eh, ja ja men alltså städer som, som är, är förstörda, av förfall, förfallet. Ja av Syrien och alla de här. Det är jag, Medias bild förvrider ofta, och många gånger när vi pratar om olika konflikter, de säger att du ska åka dit, i krig där. Nej, det är en, krig är en väldigt isolerad del av det här landet jag vistas inom. Mm. Men det färgar hela nationen. Och det här kommer inte jag vistas, utan jag kommer vara på andra sidan. Erbil i Irak till exempel. Det är mot Kurdistan. Mm. Jättevackert. Det är, det, det är så här fredat område, man har bestämt sig för att vi krigar inte här uppe. Utan vi krigar mer söderut. Mm. Vi har en annan typ av konflikt längre norrut. Men här i här har vi en, en gemensam överenskommelse att vi, vi, vi sköter oss. Och det är, människorna är trevliga, maten är god, kryddorna är, mm. är exceptionellt smakrika. Och det kan vara väldigt trevligt att gå och titta. Men det är kanske, och medias bild, den vi får är ju du som har på plats. Ett ord som Som du sa, flöllerar. det är en liten, en liten del av ett land där det är oroligt mm. Större delen av landet är Där är det, ja, inte fred, men Det är inte krig just där Nej, nej. Men Det är det man kanske tror, sig. ja men nu, ja men man hör att, ja Det är krig och då tror man att hela landet, det är krig överallt Ja, nej precis, det är, <coughs> Vi har det, det är lite tråkigt. Sen är, jag måste även säga att media rapporterar ju inte allt. Det kan ju skilja, det jag anser vara säkert när jag jobbar, det kan vara ett kvarter bort. Så det är ju lite perspektivet man gör på, när man pratar nationstort. Alltså, säg att vi har väpnade konflikter i Göteborg och du bor uppe i Luleå. Mm. Det, så här, det, det sprängs på daglig basis nere i Göteborg. Mm. 2000 människor har dött. Det brinner i varenda gård och varenda by folk utifrån och tänker så här, Sverige är så jäkla farligt att åka till. Och så ska du åka till Stockholm och du ska åka till, som sagt, Luleå. Mm. Det, det är exakt de kontrasterna vi har. Nu är ju Sverige väldigt avlångt så att sträckan blir väldigt stor men... Ett ord jag ofta använder är ju oroligheter. det lägger som ett täcke över hela landet som Björn säger. No, Verkligen här, oroligt i hela landet. Jag tog ju barnen och frun till vi var i Egypten och semesterade under den konflikten. Det var i Kairo så var det ju upplopp och det var och det ena det och andra. var utegångsförbud som liksom skulle läggas över hela landet och utrikesdepartementet UD. De klev ut och sa liksom att alla som är i Egypten, ni ska skickas hem. Men vi var ju längre ner. Och jag tyckte att fan, Nej, priserna är låga, ingen som är där. <laughs> Ja men man gör sin egen analys ja. man hamnar ner i Shamnenshake eller vart man nu hamnar. Det, där fanns ju inte konflikten. Dessutom så var det väldigt förmånligt som jag nämnde rent prisbilsmässigt. Det blir en billigare semester ifall man åker dit när det är en konflikt någonstans i landet. Så. Hur bra har vi det i Sverige skulle du säga? Oh, vi är nog fruktansvärt bortskämda. Vi, vi har det fruktansvärt bra. Vi, vi, vi belyser det här är lite som att sitta på kontor för länge när man börjar leta uppgifter att göra. Vi har det så pass bra att vi skapar våra egna konflikter mm. och det är där vi ligger just nu. Sen problemet med ett västerländskt land, högutbildade, det är att när konflikten väl kommer blåsa upp så ska man veta att det, det här är inte som bonden jag träffar nere i tredje land som har hittat en kalasjnikov och skjuter från höften. Eller som i Afrika, man skjuter om för huvudet för att se vart kulorna träffar. Utan då har vi en högutbildad individ med fulla resurser och full kapacitet att begå ontbråde då, då har vi ju ett annat problem. Det, det är ju den stora fasan och även den stora fascinationen att få ett samtal som säger att jag ska behöva jobba nationellt. Det finns konflikter vi behöver lösa. Och Gudarna ska veta att det finns väldigt många väldigt kompetenta individer här i Sverige som besitter som sån extrem kapacitet som är förtryckt för att lösa den här typen av uppgifter. Vilket jag även lider med mina kära medkollegor som också dras med att de inte är förstådda med det de håller på med. Man kan jobba med allt från mäklare till lärare. Man hittar sitt kall när man kommer tillbaks. Men när någon lyfter på den här telefonen då är det en helt annan individ som kommer att svara. Mm. Ja, det är ju sjukt intressant att få höra om hur, hur är det är att jobba som livvakt. Ja, ja, sen ska jag även poängtera att det är världens tråkigaste jobb också. Ja. Bara för, okay. Det är ju mycket väntan. Folk ja. kan inte, nu ska vi inte låta Kevin Costner stå som stark representant här utan du står utanför en dörr, lyssnar, din klient sitter och sover på rad fyra, han har sovit sex timmar och du står och stirrar på en vitmålad vägg för att du inte väl kommer någon annanstans. Det är inte action hela tiden. Nej, det är mycket planering. Mycket planering ja. och det, det vi benämner execution phase när vi faktiskt jobbar, så är det fruktansvärt spännande under en väldigt kort stund. Men mm. Sen är det alltid någon som måste stå där i det där hörnet eller sitta i den där skrubben för att du inte är välkommen, för att du anses vara ett hot. Vart den kommer så är du egentligen inte välkommen. Inomhus eller utomhus, oavsett har ni alltid solglasögon på? <laughs> solglasögon <laughs> solglasögon fyller ju olika syften. Vissa av de här glasögonen vi använder de, har ju ett ballistiskt skydd för sekundärsplitter. Du vill säga att jag har ju glasögon på mig med eller utan eh, ska jag säga, solskydd. Mm. Så antingen vanliga glasögon eller solglasögon. Och det här är ju då till för att skydda ögonen mot de ballistiska sekundärsplitter-sprängningar. Och även som du sa, solen. Sen är det ju mycket lättare att titta på någon är, om man har solglasögonen på sig. Ser det lite coolare ut också tror ja, jag. Ja, så det måste vara cool Coolfaktorn är den här Solglajer och kostym. Om man, är man operatör då är det, det nog snabba, snabba Oakley som gäller. Jag, jag är mer pilotglasögon-kille. Eh, vi tänkte så här nu, nu eh, hoppar vi vidare och lämnar. Ja, vad trevligt. Eh, vad heter det? säkerhetsjobbet och går in på lite så här vad gör Björn på fritiden? Oj, det, här, det var ju en känslig fråga tänkte jag säga. <laughs> Eller vad gillar du att göra på <laughs> fritiden? Ja, det är ju en ännu känsligare fråga. <laughs> okay, <ja>. <skratt> <skratt> Nej alltså Björn är ju en stor jättebebis. Allt som har med fysisk rörelseaktivitet det är helt och hållet på. Men sen när jag kommer hem och inte sover så mycket då smyger jag ner till min tredje skrivare och funderar på printa fötter eller något. Jag ägnar mig åt allt från tv-spel till 3D-modellering till nätverksuppsättningar. You name it. Jag har så mycket intressen så att tiden inte räcker till. Sen får jag begränsa mig lite i det jag håller på med. För att jag kan inte ta vid allting sommartid, spela frisbeegolf, vintertid som kan sitta och peta med 3 d skriven Låter som att jag bara står vid tredje och tittar på den. Men det är, det är som att ta ett akvarium. När du har skriva huvudet som går fram och tillbaka. Det är, man kan ju bara sjunka in med en kopp kaffe i handen. Och... du känns ju inte som typen som bara, nu lägger jag mig i soffan åtta timmar och kollar på, på någon serie. Du vill ha någonting att göra hela tiden. Ja, ja jag gör hela tiden. Vilket är, det är stressande. Jag förstår ju dem med min närhet som tar min fru som jobbar inom ambulansen, bara vill komma hem, mysa ner sig framför tvn eller soffan och ta det lugnt. Mm illbatting som springer runt i huset och ska pilla med någonting. Mm. Och jag gör ju sällan en sak i taget. Jag, är väldigt, jag, jag avslutar allting. Men jag gör ju 15 saker samtidigt. Mm. Börjar jag dammsuga så kommer jag be frugan med dammsugaren i soffan så jag har jag monterat ner soffan, börjat tvätta alla... Ja, men det, ja. det går överstyr. Jag vet inte ja, ja. med mig. Nu ska jag sortera kläderna i garderoben och har slitit ut varenda hylla och sen börjar jag fundera på om jag kan faktiskt <laughs> göra om det här och göra det lite bättre. Bygga en ny garderob. Ja, ja. <laughs> Frugan vet, du? Fan, vi har fem centimeter till här som vi kan tillämpa. Mm. Låter som det är bra för dig att ha en hund. Då. Komma ja. ut lite och bara få fokusera på den. Jag skämmer ju bort de här hundarna nu har, vi en har du dog. två hundar? Ja, jag har min frus syster. Vi lånade deras hundar en sekund. Så nu har jag inom citattecken hundar. hundar. <laughs> Det är låg säsong för takjobben så att nu fram till mars här, så har jag ju fruktansvärt mycket tid över. Ja just det, ni säsongs, det kanske, men uh, som takläggare, man jobbar ju inte mitt i vintern va? Nej, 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 nej fan det är livsvalet eh, Vi, jag och mina, vi bränner ju tak så vi bränner ju takpapp. Så jag lägger ju inte tegelpannor och sånt. Jaha, okej, okay, ja. ja. Vilket innebär att materialet blir hårt och styvt mm. och det, det går åt mycket gasol för att bränna om det ska hålla på med det här vintertid. Mm. Det, det är kostnader som bolagen, det är framförallt stora bolag vi jobbar åt. Industrihallar, alla paddelhallarna som vi alla älskar att besöka. Mm. Det är den typen. <laughs> mycket, ja, mycket paddelhallar. Låt som det är på ganska hög höjd då? Ja, till och från, ibland är det fruktansvärt högt. Är vi nere i Västerås stad och håller på med Lantmännen silo till exempel och bränner i genomföringar då, då är vi lite högre upp än sedvanliga tvåvåningsvillan. Misstänker ja. att du inte har höjdrädsla då? Ja, ah, fruktansvärt höjdräd. <laughs> är du det? <laughs> Nej, är <laughs> Nej, för jag tänkte säga det är väl också något från om man bara backar till livaktsutbildning. Alltså där får du väl inte ha sådana rädslor? Nej, det, det är bra om du inte har en sån ja. rädsla. Det, det kan vara så att det kommer förekomma väldigt ofta på höger. Oavsett om du sitter i ett flygplan eller en helikopter eller vissa en annan form utav Byggnader och ja. Ja, ja nej men. Eh. Jordbävning på hög höjd är alltid en, en höjdare. Jag misstänkte att du inte var höjdare. <laughs> nej, få fob fobier faktiskt. Ja. Har du någon favoritfilm då? Mm. Du har nämnt Kevin Costner nu två gånger. Det måste ja, ja, ju ja. vara... Nej, men det, det, är, ju, det är ju så... <laughs> bodyguard. Bodyguard. för hela min kommande... Nej. Nej, jag, jag skulle jag se... Jag, jag är ju mer såhär, no country for old men, typ. Den är grym. Den är gamla filmen Seven. Den är också, är också bra. Lite såhär, jättemycket tunga repliker eller någonting. Det, det, det är det jag... action eller? Alltså får jag välja min barnsliga sida, då skulle jag säga sci-fi och action. Du vet, man, man, man kan gotta ner sig, vilket jag kom på att jag brukar inte gotta ner mig särskilt ofta, men man, man kan slå sig ner. Mm. Och liksom bara låta fantasin flöda. Jag såg till exempel nya Matrix igår. En fruktansvärt dålig film för övrigt. För ja, tråkigt lyssnar. att den inte blev bra. Nej, det Jag har hört många som säger att den är... Ja, det känns som en B-rulle. Ja. Är... Gillar du Star Wars nu då? då? Ah, ja. Mm. ja, ja. Nu, nu. Det här är hela min barndoms... Det, det är också så här som triggar mig. Jag, Star Wars och Darkness och det, allt det här, det höll på att när jag var ung. Det var mycket för det onda och det goda, det ska vara mörkt och det ska vara kargt. Och mm. Men annars, om jag får tänka som serier, eh, True Detective, det, det är en sån här, man får processa lite. Allt annat är så förutsägbart. Sci-Fi är också förutsägbart, mm. men det är ju lättsamt. Hade det varit drömvapen att få använda i, i ditt yrke, så det där svärd? <laughs> Nej, känner jag med, alltså jag är ju ganska fumlig va? så jag skulle ju bara skära mig själv i benen. Jag, jag, är, jag är naturligt fipplig, ja. jag är inte den, som sagt vi har alla olika specialiteter och låt oss säga att fippla med saker är inte riktigt, inte riktigt min grej. Är man fipplig då vill man inte ha ett laser svärd <laughs> svär i, Eh, du sa ju nyss, eh, vi, höjdrädd var du inte. Eh, har du någon förbi då eller rädsla? Brr. Ja, det är väl människan. Människan är lika intressant som den är skrämmande. Så naturligt gillar jag inte människor, men människor är sjukt intressanta. Mm. Om man är kapabel till det egentligen eller? Ja, ja inte, inte bara det, utan det är det är en god vän till mig som alltid sa Pat on the back is a Ricky for a knife. Så det betyder att om det är någon som håller och rygger dem och klappar lite på det så är de enbart där för att sätta en kniv i dem. Och det är lite så vi människor funkar. Vi har alltid en egen agenda. Och väldigt många utav oss, det är så väldigt enkelt. Det är mycket enklare att vara ond till naturen än det är att vara god till naturen. Att bara jobba för sig själv, det är det lättaste vi kan göra. Om jag skulle konstant jobba efter mina egna mål då, då kommer jag nog både framgång, eh, kanske inte särskilt många vänner i rätt typ av vänner. Men det, det är så väldigt lätt. Så jag tror människan är nog den enda som jag har svårt för. Som jag även finner mest intressant. Där har min fascination för att läsa folk. Även om jag vill eller inte. Mm. Så inget djur? Nej, jag, sen, visst jag skulle inte säga att jag vill stå öga till öga med en gammal kungskobra. Väldigt fascinerad. Har du gjort det då? Det, nej, inte kungskobra. Nej, en och annan gammal spindel och orm har jag stött på i mina dagar. Skorpion också, jag råkat trampa sönder en eller två. <skratt> <skratt> oh. Nej, men det, så jag tror att nej, det, det handlar ju bara om det här vi inte kan kontrollera. Jag tror att det är lite och Det vi inte kan läsa av och det vi inte kan kontrollera, det är alltid lite småläskigt. Mm. Sen, som sagt, jag är inte rädd för spindlar, men vissa spindlar är ju otrevligare utseendet än andra mm. spindlar. Mm. Ja, nej, jag, när jag satt och tänkte på dig och liksom skapade några frågor i huvudet så var det ju liksom att jag tror inte på riktigt Björn har speciellt mycket han är rädd för alltså, alltså med tanke på vad du har jobbat med, men, men eh, människan, jag, jag, jag kan förstå det, mm, nej, för nej. där har du ju verkligen sett många sidor. Ja, precis, det är det, det som sagt, jag ska även tillägga där att människan är precis lika förvånande åt andra hållet. Människan är ju fantastisk. Mm. Så att det, det ska man ta med sig. Till. Man ska inte döma någon efter vår yrkesroll eller den man tror att vi vet att de är. Mm. Ja men du eh, gillar ju att dricka kaffe. Du, jag älskar kaffe. Var en gång jag började dricka kaffe sent. Mm. Men därefter, jag tog igen det ganska snart kan jag säga. Rejält. Rejält, fan. Det, går, det, det är ju mer kaffe i blod om loppet än det är någonting annat. Stämmer det att du är utbildad barista? Ja, det stämmer. Ja, ja, både jag och frugan är ju baristor i, inte i grund och botten ska jag säga, men vi är utbildade baristor. Och drivit ett kafé? Det gjorde jag parallellt med jag var utan alls. Jag måste ju ha en officiell titel här hemma. Barista Björn klingar ju så väl på alla tungor. Är det smeknamnet du har gått en? <laughs> Barista <laughs> Björn. Nej, ja, ja, självutnämnd. Hur många år drev ni det Jag tror det blev en sex år. Uh. Fem, sex år som vi hade det här. Bästa kaffet då? Uff. Alltså ska jag bara rakt av, om jag ska dricka kaffet så är det en espresso. Det är, det är där du kommer närmast kaffet, alla dagar i veckan. Däremot ska vi blanda in lite mjölk som jag inte brukar föredra. En cortado. Eller vi hade någonting som inte är ett befintligt namn som kallas för affogato. Då är det liksom ägggula och det är honung och det är dubbel espresso men toppad med lite grädde. Fan, det, det är rena, det är svartguld för själen. Mm. Låter inte så gott med gula men jag tror mig när jag säger det att det här är fruktansvärt gott. Jag har aldrig träffat någon som jag har bjudit den här på som har sagt att den är, att den är dålig eller äcklig. Bakar du mycket själv då? då? Eh, idag bakar jag inte så mycket. Men då? Där och då så bakar jag väldigt mycket. Mm. Eh, Också en kreativ sida som kommer fram då? Ja, ja, ja. testa det är ju det bästa jag vis visste. Jag var ju kanske inte den som var bäst på det där, Men jag var nog den som var där och <laughs> prövade mest. Favoritbakverk då? Jag har ju punschrullen eller dammsugaren. Ja, dammsugaren är en, en <laughs> gammal lady sucker. <laughs> är, är du bra, är bra på bra. att baka sådana? Nej, vet du vad, jag har aldrig i hela mitt liv bakat en enda dammsugare. Men jag är fasligt förtjust i den jag också. Ja. Det, det är, den har allt man behöver som kar. Tillsammans med en kopp kaffe. Eller Pepsi Max. Ja, i ditt fall ja, Pepsi Max. Fall. Så du <laughs> dricker inte kaffe. Men, nej, men det, det finns så, det finns så mycket, extremt mycket goda bakverk och bakelser som mm. kakor. Mm. En gammal nybakt hallongrotta kan också vara fenomenal. Men det är, nej, det är det har blivit en och annan kaka i sina dagar. Mm. Det är det bästa när folk ska komma och presentera vårkonceptet eller vinterkonceptet. Och gör vi har en låda med nya kakor som ska vi utvärdera och se vad vi ska kunna använda ihop. Djurgårdsglass kommer att presentera deras smaker. Ta fram saffransglassen för julsäsongen. Det här är jäklar. Nu blev jag sugen på Jag Vi slut på kaffe. Vi har ingenting att tugga på. Ja, ja det, är det gled ner lätt till Kanske någonting vi måste jobba på Linus? Ja, här, har någon... jag tycker vårt kaffe här kan ju utvecklas. Kanske mm. kan ta några tips och råd från Björn ja, ja, självklart. för att utveckla det. Inga problem. Vad får vårt kaffe för betyg då på en skala 1-5? Nu när du fick smaka en kopp. Det är fördel med ett bryggkaffe. Det är ganska snällt. Det här var antagligen en mellanrost från ett, en av våra mer sedvanliga märken. Mm. Ja. Uh, och det, man pratar om dilution, hur mycket kaffe, mängd kaffe det finns i det, mängd vatten och lite annat. Och ibland spelar det ingen roll hur mycket kaffe tillsätter du tillsätter när du föser över vattnet. Så här, det det blir, kommer inte bli mycket starkare än vad den liksom har kapacitet att leverera. Så en, bryg, en kopp bryggkaffe är alltid gott. Och serverar du en, det är ju bättre att få det i ett glas som jag fått här. Väldigt, jag trodde jag skulle få en pappkopp som vi har här framför oss. Men att få det i ett glas är ju faktiskt väldigt angenämt. Mm, kontra en pappmugg. Ah, kul att jag gjorde rätt. <laughs> ja, det, det är ju, en ofta för leverans. Ja. Ja. Härligt. Jag undrar, har du några tips om någon lyssnare liksom går i tankar, ungdomar eller någon som vill sadla om kanske, vill, ja, starta sitt eget kaffe? Eh, har du något tips vad man ska tänka på? Ja, alltså kaffebranchen det är ett feelgood-yrke. Om man gör det till ett feelgood-yrke det är supertrevligt yrke rent generellt så länge du kan ta kunderna för det kommer vara väldigt mycket sociala interaktioner och det är någonting jag rekommenderar folk att ha. Har vi möjlighet att vara två i kassa eller tre som gör kaffet och faktiskt ha den sociala interaktionen inte bara här vi tar en beställning, vi vänder oss om och det här står med ryggen emot en kund när man gör en kopp kaffe. Det är ibland det värsta som finns. Helst ska de stå få stå på sidan så de får se vad man håller på med så att du fortfarande kan samtala med dem. Mm. Mm. Kanske inte så lika effektivt, men du skapar en relation med din kund som kommer att vara långvarig, någon som kommer att vara återkommande och rengöra era brygggrupper för guds skull. Avskyr smaken av bränt kaffe i brygggruppen på en mm. Nej, men Så de som vill sadla om, man ska ha i åtanke att acceptera att det inte är särskilt högavlönat mm. att vara eh, kafébiträde eller barista. Men det du får tillbaka om du gör det här på rätt sätt, det, det kan vara värt så mycket mer. Det, det, är, lite, det är lite som att jobba, alltså, vi kan ta McDonalds till exempel. Folk kan klaga på McDonalds, men de som jobbat på McDonalds, de lär sig så pass mycket. De lär sig ett högt tempo, de lär sig hantera kunder, de lär sig bemöta folk på rätt sätt. Mm. Och det är en extrem miljö. Här på ett café, du kan få en cafékö och kunna växa sig lång. Och ingen som står i kön kommer uppleva det särskilt ansträngande eller jobbet att stå där. Så länge man har en social interaktion och man blandar in allihopa. Man levererar ett ämne, man gör deras intressen till dina intressen. Och så diskuterar man det gemenska, gemensamt. Det har det fan rätt mm. äh, i. Alltså. Alltså, står du och väntar på att få köpa den där semlan, så det känns inte lika jobbigt som om du vill ha den där hamburgaren på Donken. Nej men så är det. Det är därför jag säger att det, det, hamburgeraffären där, det blir extremiskt. Där, därför väntar du konstant service. Mm. När du det kommer, det, det, är hand, det är därför espresso och kaffe kan vara ganska förlåtande för den som jobbar. För du jobbar ju med ett hantverk. Och får man folk att förstå det, du, du kan säga att ja, det här kommer ta 55 sekunder för din espresso. Det kommer inte gå snabbare. Oavsett vad du gör så kommer den här inte gå snabbare. Jag kommer första 25 sekunderna av din shot, liksom, den är kritisk. Den vill jag få rätt. Har jag tampat för mycket? så kommer bara smaka bränt. Har jag för lite kaffe så kommer det här gå fort och då är din espresso klar efter 40 sekunder och jag vet att du kommer tycka den är blaskig. När vi jobbade, om inte vi drog vad vi ansåg var en perfekt espresso, då hällde vi ut den och sa att jag kommer inte leverera den här till dig. Jag gör om den. Det här kommer inte vara gott. Och folk uppskattar det. Mm. Och då kommer de gärna följdfrågan komma, varför? Varför kommer inte den vara god? Och det är ju infarten till ett väldigt långt samtal. Då kan du stå med samma, då kommer den personen ta sin espresso, sätta sig vid sidan eftersom du smart nog har satt barstolar och byggt ett litet barbord så folk faktiskt kan sitta och ta del av de här diskussionsämnena som du har presenterat. Och det är lite det jag saknar när man gör för mycket i bransch. Det ska vara ett ställe för samtal, det ska vara ett ställe för, där man får ut någonting av det. Vårt kaffe hade vi väldigt långt tidsittande kunder. Mm. Var det också i Järfälla? Ja, det var också ute i ja. precis vid tåget. Eh, är val av lokal också viktigt? Eh, jag tror att det är samma sak där, jag tror att det inte är valet av själva lokalen, men valet hur du, alltså hur du ställer ordning i ordning lokalen, hur du bjuder in folk. Tittar vi på allting idag så kommer in kassadisken här direkt vid dörren för att man vill att folk ska ta sin skit och så ska de gå därifrån. Man tar sin kaffe och så sticker man. Och så de som är längre in i rummet ska få samtala i fred. Men det, det bygger även också upp en, en miljö av att du kommer in någonstans. Det är, det är lite som att gå in på ett bibliotek. Man ska inte väsnas för mycket. Man ska inte samtala för mycket. Man ska inte samtala för högt. Mm. Utan jag, jag tycker lite tvärtom. Man ska sektionera upp det här. Bjud in dem i kaféet så att folk får ta del av folk som kommer in och ut. Och sen, sen får man en pl ett plats för samtal, ett, en plats för lugn, en plats för studier. Så att jag tror att lite större lokal är alltid en fördel. Men har du en liten lokal så kommer det bli bra mycket ytterligare. Loggerade relativt centralt också? Ja, den låg ju väldigt centralt. Den låg ju precis när jag gick på av tåget. När bestämde sig för att spränga bron. Nu är väl Västerås sitter ganska unikt att det känns som allt, det bara dör ut City. Ett café i centrum är ju kanske inte som i Järfälla då, lika lönsamt. Nej, ser man till, jo, ute i Kallhäll har vi 10 000 gubbar som, mm. och det är inte särskilt många resenärer, säg 2 000 resenärer som passerar, kommer promenera förbi kaféet i Västerås stad. Jag menar, skulle ju ha något som är inbjudande, lite exklusivt, inte känns för konstigt. Det är den här hemmakänslan som man vill ha. Vi har en hel del kaféer, men de kaféerna ligger alla i köpcentrum. Med undantag för en som ligger mitt emot en partybutik. Då. Mm. Men jag, jag tror att det finns möjligheter. Och kan man skapa något unikt, du kan komma dit, sätta dig ner, eh, käka säg, en liten osttallrik med en, en kryddig korv. Jag har funderat många gånger på att starta någonting. Min fru, hon slår mig med käpp och säger nej. För att vi hade väldigt mycket problem i kaféet. Inte till följd av intäkter och kunder utan vi utsattes konstant för ombyggnationer, man tog bort vår bro, det var sprängdukar för våra fönster. Det var... Ja, det byggs mycket där. Ja, nu har det ju trappat av, mm. så nu är de i andra förutsättningar. Men när vi började, det, vi hade en helt annan dröm och plan. Och sen kom de och sa att den här bron som vi ska bygga om, vi kom fram till att vi behöver ta bort den och så behöver vi flytta stationen utanför centrumet så att alla går runt centrum istället för genom centrum. Och då tappar vi 80 procent av intäkterna. Mm. Och då, är det så här, då måste vi skapa någonting nytt. Ja. Då började vi samarbeta med bion. Vi har biosamtal. Kolla på bion så kommer ni över till oss så har ni procent på fikat och så kan ni sitta och samtala. Det blir som en bioklubb. Och så hade vi World Knitting Federation, kvinnor som satt och stickade. Mm. De hade sina årschefer hos oss. Och då, kom, då bjöd du in, då, då stickade de upp strumpor runt eh, lyktstolpar på lite annat. Vi bjöd in till mycket så här pappagrupper, mammagrupper. Vi varnade liksom, ja nu är mammagrupperna här i den här specifika tiden. Och då har vi breddat alla borden så att det blir en barnvagnsparkering. In med alla barnvagnar. Jag tror att vi hade 18 barnvagnar som mest. Det var väl rekord. Mm. Man måste, vi var tvungna att jobba med det lilla vi hade då. Och ni, ni drev det här i sex år eller? Ja, precis. Vad var det som gjorde att ni avvecklade då? Att dels för att när allting var klart med tågbinationer och vi tog och satsade. Jag petade in ett ganska stort eget kapital och tänkte att nu blir det nytt och fräscht och nu kör vi igång igen. Så gick det en vecka, sen kom med kommunen och sa att nu när bron är klar då ska vi ta bort en gammal gasvärmeväxlare. Nu är jag inte jag kunnig på det här men det var någon gasgrej under backen. Så jag kom till kaféet dagen på så hade de grävt ner en grop som var fyra meter djup. Mm. utanför min entré och sen hade jag inte fått något sätt att komma in. Då byggde de en tillfällig gångbro, det, det blev för mycket. Mm. Och så stängde de in hela kaféet. jag kände att nej, jag åker inte från Västerås, jag bodde ju här då också. Mm. När jag kommer hem på min lediga tid för att ta, ta ännu en kamp. Så då bestämde, bestämde jag för att nej men jag, jag, av, jag avvecklar det här. Mm. Det spelar ingen roll hur typ alltså mysigt och kul det har varit. Det, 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 liksom, det blir för stor ekonomisk påfrestning att konstant hålla på och parera för de här utgifterna. För det är ingen som vill betala ut en ersättning. Nej, det lät lite... Det... Det är, som sagt, det låter som man kan springa på lite motgångar. Ja, man, så här i det är ju bara att tänka så här, en kopp kaffe, den kostar inte dig som caféägare eh, särskilt mycket ut. Framförallt inte om den serveras i glaskopp som den här då. Vi pratar 80 öre om du har ett fint kaffe. Det är din investering. Din kunde kanske betalar 20, 25, 30, 35 beroende på mm. läge och mängd. Så att eh, rent vinstmässigt per kopp så är ju vinsten väldigt hög. Men däremot hur många koppar, ah 35 kronor kaffe behöver du sälja för att du ska kunna finansiera någons lön på daglig basis. Mm. Ja. Det, är det är ändå jag. bra marginal på kaffe. Marginalerna är fruktansvärt goda. Så att det är, du vill ju ha en sallad till exempel till en kopp kaffe, det är ju det bästa du kan ha. Det är lilla du förlorar i salladsväg på en exklusiv vara får du tillbaka i kaffet. Mm. Därför kan du göra salladen lite, lite finare. Om du var medveten om att jag kan sälja på en kaffe. För att jobba i Marginal. Mm. Jag ser på din blick nu. Är det fem snabba? Jag tror det är dags. Är det fem snabba Ja, jag ovan? tror det. Ja. Ja. Vi, kör, vi kör fem snabba som liten avrundning här. Eh. Basta eller badtunna? Basta. Alla dagar i veckan. Har du bastu? Jag önskar jag hade bastu. Jag har en sån här trevlig jacuzzi nere hos mig som man ska skicka ut till föremål för en bastu. <laughs> oh. Det fanns i huset när vi köpte det. Annars kommer ju du hit och bastar. Ja, ja, men så är det ju. Och hit, då menar jag badet. <laughs> ja, inte i studion. <laughs> Nej, inte i studion. <laughs> Nej, jag många goda förutsättningar för att få en god bastu. Även i här klubbhuset så har vi en bast också. Ja, det är schysst. Mm. Poppa popcorn i kastrull eller mikra dem? Jag måste ju säga mikra. Jag personligen skulle hellre poppa i kastrull. Men jag äter ju inte popcorn. Och jag gör jag det till mina söner och min fru så skulle de aldrig uppskatta hantverket. Mm. Du äter inte popcorn? Alls? Nej, Nej det, det typ av, har inte blivit av. Då är vi två. Ja nej, men jag, jag gillar popcorn när jag väl äter men jag äter inte popcorn. Nej. Finns det något annat då nu när vi ändå pratar som du absolut inte skulle käka? Nej jag tror jag har ätit det mesta faktiskt. Säg något jag inte har ätit oavsett hur äckligt det är. kommer någon och bjuder någonting. Bjuder något mig, någon mig på no Jag har en fruktansvärd historia där också. På någonting äckligt man blir bjuden på. Men det var bara, <laughs> bara hålla god min. <laughs> god min, god <laughs> ton, dricka upp det där och sen torka av get. Gett savet runt läpparna va? Hoppas att man inte blir magsjuk Har du ätit rävkött? Det har jag faktiskt aldrig gjort. Nej, det, det låter sekt däremot det, det ska inte vara så gott har jag förstått. Nej, nej. Mm. Ett <laughs> litet scenario här då mm. Vilken av följande situationer hade du valt? Vid ett tillfälle skulle du vara programledare för Melodifestivalen under 90 minuter eller du ska vara toastmaster på kronprinsessan Estelles kungabröllop om 20 år Oj, då är lät lika roliga båda två Jag har ju... Båda i tv också <laughs> Ja, de faller mig båda Jag tror marginalerna för att kunna få göra bort sig är större på Melodifestivalen Däremot så kommer ju Hela Sverige kommer koka över det man säger och inte råkar säga. Som tur är, har jag råkat säga något dumt här så kan jag alltid redigera bort det. Det kommer man inte kunna göra på live-tv. Så att jag måste nog, jag tror att jag kan tänk, prata med mer eftertänksamhet eller förtänksamhet på bröllopet. Eller på Estelles lilla tillställning där. Så att när Estelle har blivit stor så ska det bli trevligt att representera henne. Har du varit toastmaster? Nej faktiskt inte, jag har haft toastmaster till mitt eget bröllop, ganska gediget sådant. Och han har gjort ett förträffligt jobb, så att jag, han har ju lagt ribban för eventuell framtida representation som jag behöver bräcka. Jag tror jag kunde ha hyrt in dig, du, du är bra talare. <laughs> ja, väldigt bra. Ja, det gäller Johan, ja, det är jag har ja, Johan också nej, väldigt jo, jo, bra talare. Ja, han orerar inte lika mycket som jag gör, han är mer eftertänksam tror jag. Mm. Eller förtänksam, jag vet nej. inte vad man säger. Det tid för mig att tänka. <laughs> är sjömansbiff eller Nygrillade abborre då? Oh, nygrillade abborre. Sjömansbiffen är förträfflig. Men abborren, hade jag fått byta den där även från abborre till en harr? <laughs> ja, Fisk i ja, eller nybyxade abborre som man ja, Jag gillar mat. Mm. Det här är matfrågor, du kan inte leverera sånt här. Jag, jag vill ha allt. Vi måste ha något avsnitt när vi pratar om mat Linus. Ja det känns så. Vill gillar också mat. Ja, absolut. Husvagnsemester på camping eller semester i en liten stuga på västkusten? Ja, jag tror ni nästan kan gissa på det. Ja, det blir väl stugan. Mm. Man. Ja, jag tror det. Jag, jag har ju min fru i Tillberga. Tillberga är ju väldigt duktig på husvagnsemestrar och småstugor mm. och resor hit och dit. Och återigen den här gemenskapen som lyser även utanför skolan och idrottsverksamhetens fyra vägar. Men du vet, när frugan säger, ska jag inte skaffa husvagn? Ska jag inte ha husbil? Jag funderar på, återigen det här med människor. Ska jag sitta där på en camping och titta på folk som jag, nu ska jag inte säga avskyr, Nu, hem ska jag låta förresten. <laughs> <laughs> jag, jag säger inte att det är något illa, jag förstår fascinationen och tjusningen med att man ska sitta och hänga ihop. Men vad ska jag göra? Mm. Ska jag sitta där, dricka öl, rulla tummarna? Gå? Jag, jag har svårt. Är jag uppe i stugan då är det hej jag hoppar i en båt eller en kanot och jag paddlar uppströms och fiskar nio timmar. Mm. Det är lite, ska säga, lite mindre folk där uppe Ja, ja precis, vad ska jag säga, husvagnen, hej jag går och spelar bridge. Ja, vad, och du har berättat, så kan jag ändå se framför mig, du på en camping, du skulle dra ihop de närmaste boende och köra en jävla bootcamp-pass. All eloge, jag har ju faktiskt försökt komma och gymma här på svenska gym. Jag var, på wall Crossfit tidigare. Jag hade ett kort där i tre år som jag inte nyttjade. Jag, var, jag tror jag gymmade två gånger per år. Men nu när jag är hemma tänkte jag att jag måste ge det här en chans. Och jag tänkte jag är ju oftast ute i Stenby. Jag, du vet, nära firman där jag jobbar och jag tänkte om jag prövar här Nordic Wellness. Och jag har jättesvårt att gymma där det finns folk. Ja. Folk är så konstiga. Mm. <här> <här> Nej, inte konstiga men det, jag, jag förstår ju. Det är ju inte rätt plats att lära sig att gå på ett gym, om jag ska säga så. Vi, vi dömer ju varandra, folk står ju där och tittar på, ett, man vill inte låta, två, man vill inte göra bort sig. Liksom det, där har jag tagit bort mina två grundstenar för min, hur jag gymmar. Jag är både väsna och slarvar. Ställ tillbaks <footage> <att> <skrattar> vikterna. <ut> ja, det, och, och så ställer de inte tillbaks mm. vikterna. Jag tror att Jag får nog mer träning av att flytta runt de jäkla vikterna på det här gymmet än vad jag gör. Det, det är faktiskt träning. En sista grej jag bara tänkte på, apropå dig och Tillberga. Har du och frugan Tillbergas finaste och största enar alltså? Ja du har sett dem. Ja herregud, vilket insynsskydd ni har. Ja visst är det härligt. Ja. Det är så här vi borde, kan, är det, heter de enar? Jag är inte, är det ja är det inte så typ en en. Ja vad heter in, de där? Tulljur, nej. Jo töjor ja exakt. Jo de, de är ju förträffligt höga. De är mäkta imponerande halv meter höga utan ja. att faktiskt överdriva. Och så står de med CC-20 emellan. <laughs> så det är precis som man får igenom en arm. Ja men det är, du vet när man åkte förbi en gång bara hade han en grön vägg av ja, <laughs> buskar. Ja så är det. Riktigt främt alltså. Ja det, den är, de som bott där innan har ju gjort ett gott jobb. Mm. Jag kanske inte gjort lika bra jobb. Har du gröna fingrar? Jag påstår mig ha gröna fingrar, men jag påstår mig väldigt mycket här i livet som inte stämmer också. så att jag, jag hoppas jag har någorlunda gröna fingrar. Men Björn, du har gjort extremt mycket i livet. Ja, det har jag. Allt från... Hittills. Här... Hittills, ja. ja. ja det är mycket tid kvar. Ja, men så är det. Förhoppningsvis. Jag tänkte ju, hade ju hoppats på att gå i pensioner om en fem år, men det ser inte så ut. <laughs> <laughs> Vi vill tacka dig så mycket för att du kom och delade med dig av dig själv och vad du har gjort. Ditt, liv. ditt liv. Jätteintressant. Ja, jag får tacka för att jag får komma hit. Otroligt kul och tacksam att du vill läste oss som sagt. Ja, det är bara att fortsätta näta på. Ni gör ett bra jobb grabbar. Så att ja. det... Tack, tack. Kul. Och här får du en varm applåd som avslut. <applåder> Vad var smeket? Barista Björn? Barista Tack Björn. Barista Björn. men så efter. tillbörjar jag lyssna upp. <laughs> Hej! Hej! då.